Tjena, Micke. Läget? Ligga. Ni kommer komma ner. Ta det lugnt. Jag är väldigt nöjd med den här dagen. Och nu ska vi hem och sova ett par timmar. Och sen är det dags att jaga igen. Jag tror att vi ska upp vid 3. Så att snabbt att få i sig lite middag och sova och sen iväg igen. Godnatt. Jävlar, vilken spindel. Fy fan, vad stor den var. All right, då är den här morgonjakten klar. Vi kammade 0, men vi står några dovhjortar på fältet. Och jag tänkte så här att om de står där, då kanske råbockarna också kommer ut och tänker att här är lugnt, här är ingen fara. Men så blev det inte. Men det var en vacker morgon, men vi kammade 0. Och jag tror att ikväll så ska jag nog inte sitta i tornet här på det här fältet, utan jag tänkte vara lite mer rörlig, som en ninja rör med skogen och liksom pyschar. Vi får se om de andra har lyckats bättre än vad vi gjorde. Okej, det är dags för bockjakt igen. Och det här är det sista kvällspasset som vi kör och imorgon åker vi hem. Dit vi ska nu, det är ett relativt nytt kalhygge. Har 1-2 år på nacken. Det har börjat kommit upp små grödor som förhoppningsvis rådjuren tycker om. Och även kanske vildsvinen. Det här ska bli spännande. Så häng med, kom. Sida. Det här kan bli bra. Det finns ett litet kruxspår. Det är att vi är väldigt långt ifrån bilen och ganska hård terräng. Så fäller vi någonting då blir det svettigt. Men så är det. Det här kalhygget var mycket större än vad vi trodde. Så vi är där. Vinden ligger på häråt och vi tror att de kommer komma ner och käka. Av det här gräset som är här nere, vi såg två stora dovkapitalhjortar som låg och hade dagläge, tror jag, som drog iväg. Så sätter oss här i lugn och ro. Kommer ner i varv. Sen börjar vi locka på råbocken. Nu kör vi.
Han lägger sig. Yes. Där ligger han. Skjutit en liten bock. Han kom på lock. Jag sköt på ungefär 100 meters avstånd. Och den indikerade träff direkt och sprang emot oss. Och det jag kom på efter att ha skjutit är att jag var så inne i det här så att jag glömde sätta på mig hörselkåporna. Så just nu piper lite grann i öronen. Så är det. Och bocken ligger här nu. Så vi går ner och tittar på den. Alltså klockret. Och vet du vad Norge vart? Att jag inte hade horn. Jag är på att skita på mig. Okej, här ligger bocken. Och vi ser. Jag stod med den här sidan emot oss. Så att ingångshålet satt perfekt. Så att, ja. Då har vi en bock här. Och jag har två bockar om den här bockjakten vi är på. Så det känns bra. Jag ska försöka komma ihåg att sätta på mig hörselkåpen. Tack. Jag ska på det finns en riktigt krux på det. Vi är väldigt långt ifrån bilen och ganska hård terräng. Jag vet att du, Freja, har tagit jägarexamen nyligen. För 2 veckor sedan blev du klar, va? Ja, precis. Ja. Alltså så här, jakten handlar ganska mycket mer om än att, som så många tror, bara att liksom skjuta ett djur och sen har du jagat. Det handlar om att ta hand om viltet. Och ibland, som vi är nu, ganska långt in i skogen, ta viltet till vägen och lasta på den på en bil. Så jag tänkte att du ska få känna på liksom att hur det är och bära ett vilt en bit in i, alltså till typ vägen. Så att du får känna på det. Så att vi gör så att jag tar kameran och så bär du viltet helt enkelt. Så ja, filmar jag istället. Ska du? Ja. Okay. Vänta, där. Oj, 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 vilken fin bild. Okej. Om det är långt. Alltså det, alltså det är bara det här, det finns ett traktorspår här som vi följer. Och det kommer då, det kommer gå till en väg helt enkelt. Jättebra. Du har väl sett på filmen man gör sådär. Så. Okej, Frej. Nu har den på ryggen. Okej, nu börjar vi liksom vandra längs traktorspåret här då. Så det är viktigt. Det är viktigt liksom att ta del av hela jakten. Känns det bra? Ja, det ser bra ut. Det är tung den här kameran alltså. Uff. Här är vägen, Frej. Välkommen. Snyggt jobbat. Du har fått en väldigt, väldigt liksom stor erfarenhet nu. Det, alltså det är till och med inte ens jag har gjort det här. Frej, du är värd rådjuret. Ja, så att när det är styckat och klart så är det ditt. Ja. Bra kämpat. Det var bra. Jag är stolt över dig. Tack. Bra, du är lite grann som Luke Skywalker, jag är Yoda. Ja, precis. Bra jobbat. Tack. Vi kommer sätta oss i mitten på kalhygget. Det kanske inte var den smartaste, men då kommer vi i alla fall se ganska mycket vilt förhoppningsvis. Fan, ska behöva att vi ska gömma oss lite mer. Så vi sitter. Ja, här är vi. Kom ut på lock, så det var ju kul. Det är ungefär 16,5 miljoner myggor just på det här fältet där vi står på. Det är ju mysigt med mygg. Myggspray. Kaosa myggor. Hata myggor. Svinjobbiga. När jag låg i armén i Finland så var det väldigt jobbigt också. Om ni undrar.